Hej, det är en stor glädje att presentera Karl Wahren. Många känner honom som Charlie. Charlie har varit här på Senior Center flera gånger och spelat piano. Idag kommer vi på äran att ha honom med på inspelning. Charlie har fått kulturpriset i Täby 2018. Varmt välkommen Charlie. Hallå! Den fantastiske skaparen nästan av modern konstmusik, Henry Purcell, sa på redan på 1600-talet: Music is the language of love. Med andra ord, musiken är kärlekens språk. Och visst hade han rätt i detta. Man kommunicerar så underbart med musik. Och idag ska vi ta och spela lite granna musik som har sina rötter ifrån Amerika, amerikansk populärmusik. Många av oss har lyssnat på den på filmer och kabaréer, musikaler och allt liknande. Och jag tar en liten fusklapp som jag alltid har bredvid mig. Där kan man göra ett nedslag i låtar som låter kropp och själ vara i en god balans. Och inte minst nu för tiden i den värld vi lever kan vi behöva drömma oss bort med lite härliga texter som ofta avspeglar tidens bekymmer och glädjeämnen. Det finns en liten piano här som står framför mig som är mera en keyboard. Och jag tänker på historien om den lilla bilen. En liten Fiat som en gång sa: när jag växer upp ska jag bli en Rolls Royce. Och jag skulle tro att det här lilla keyboarden säger: när jag växer upp så ska jag bli en Steinway konsertflygel. Men det funkar bra. Vi ska leka lite vid pianot och vi ska komma in på lite fina låtar med lite fina texter. Och vi är miljövänliga förstås, så att vi börjar med Take the A-Train. Den låten som gjorde Duke Ellington och hans band jättepopulära och blev en signatur. Trots att den var skriven redan 1939 för Delta Rhythm Boys, som var en fantastisk sångkvartett med svarta härliga sångare. Take the A-Train. Ett sätt att färdas på, Take the A-Train. Ska vi göra sen ett litet potpurri på några av de vackraste låtarna, tycker jag, i The American Songbook, nämligen All the Things You Are, Fly Me to the Moon, som är inne lite granna i samma tonarter och lite gladare kanske än All the Things You Are, som är lite vemodig och en typisk ballad. Thank you.
litet kort potpurri på All the things you are, denna härliga låt av Jerome Kern och Oscar Hammerstein, till en musikal som var populär redan 1939 som hette Very Warm for May, och det hör man nästan av låten. Och Fly Me to the Moon hette ursprungligen In Other Words, men fick så småningom efter popularitet med Sinatra, Peggy Lee och många andra sin titel Fly Me to the Moon and Let Me Be Among the Stars. En väldigt vacker låt skrevs av Errol Garner, den fantastiska pianist. Han var så kort han satt på 4 telefonkataloger när han spelade på konserterna. Ingen konsertmakare visste att han var så kort, så som regel låg det 2 kataloger när han uppträdde på scenen, men man fick snabbt hämta in 2 till. Hans mest populära och älskade låt är Misty. Man är lite dimmig och givetvis blir man misty när man tittar på den man älskar. Errol Garner, Misty. Misty av den oförlikliga Errol Garner, en kort gigant som lärde sig spela alldeles själv utan pianofröken, utan noter, utan någonting annat, och blev epokgörande i den moderna pianojazzen. Han dog tyvärr 1977, men hans musik är evig. Sen ska vi ta en lite svängigare grej, köra den lite grann i Garner-stil med en sån där berömd hängbas. Och det blir Out of Nowhere, som var Bing Crosbys, om ni kommer ihåg honom, första stora hit. Och sen blev det ett leitmotiv, inte mindre än 3 Hollywoodfilmer. Out of Nowhere. Thank you.
Out of nowhere, Johnny Greens sång som Bing Crosby gjorde till en stor hitlåt och som var en av Bing Crosbys första stora succé. Som sagt, den har förekommit i en massa filmer och jag älskar Errol Garners inspelning som jag helt oblygt har försökt att planka lite grann. Vi lever ju med trädkramning numera när vi ska hålla lite distans och sådant. Men, ändå är Gershwins underbara låt Embraceable You nog inte ägnad för botaniska aktiviteter utan mera intermänskliga kramningar. Det är en härlig ballad som skrevs av Gershwin Brothers, Ira och George Gershwin, för en stor Broadway-show 1930. Och, intressant nog, den sjöngs av Ginger Rogers, en av världens mest kända dansare, tillsammans med Fred Astaire. Men både hon och Fred Astaire själva, de började som sångare faktiskt. Sen såg man deras nästan ekvilibristiska danskonst när de susade fram över Hollywoodgolvet. Embraceable You av Gershwin Brothers. Embraceable You. Vilken härlig titel. Trädkramande och allt annat kramande som man i vissa isoleringstider får göra lite avkall på. Men träden finns där och drömmarna finns där. Nej, låt oss ha lite gladare. Stevie Wonder, denna underbara pianist och sångare och kompositör, skrev You are the sunshine of my life 1973. En härlig låt. Thank you.
paus för att återvinna pedalen som vandrar sin egen väg över golvet här, trots grytlappar. Så nu tar vi sticket. Stevie Wonder som har glatt oss med så mycket fantastiska melodier. Ska vi ta också ett litet kort avslutande medley när det gäller American Songbook och älsklingsmelodier därifrån. Köra ett litet kort medley. Vi kanske kommer ihåg, förut talade man mycket om medleys, det var man band ihop låtar utan att snacka emellan. Så låt oss köra lite Night and Day av Cole Porter. Cole Porter, ja, ni kommer ihåg den gamla dåliga historien från dansbanorna. Gillar du Cole Porter? Det vore gott med ett glas. Ja, ja, det var dåligt. Och sen kan vi lägga till Body and Soul, Johnny Green, ifrån hans kända musikal 1930 på Broadway. Så låt oss avslöja den här amerikanska lilla avdelningen med Night and Day, Cole Porter, skriven 32 för musikalen Gay Divorce. Lycklig skilsmässa, kanske det. Och hans mest populära film hade samma titel, Night and Day. Och sen Body and Soul, Johnny Green. Av honom själv på hans tid för 80 år sedan. Ballroom style. På den tiden så var det verkligen body and soul. Man höll i varandra, man kände för varandra. Och då passade det väl jättebra att avsluta den här lilla avsnittet från The American Songbook med body and soul av Johnny Green, som sagt.